fienden är soldater. De tillhör den hårdnackade Delta-skvadronen. Och den olycksbådande truppen står med mänsklighetens vara eller icke vara i sina händer. Men det vet de inget om nu. Nu slåss de bara för sin överlevnad. Lägg märke till vår protagonist, Marcus Fenix. En stridstokig grobian, säger vissa. En stridstokig grobian. Vars namn kommer att hyllas i eoner av tid, säger jag. Vad vi än kallar honom, så vilar en söndersprängd värld på hans axlar. Men när i all sin dag går man ut i krig på det där sättet, undrar du? Med en bandan och snurret kring huvudet istället för hjälm. Dum snut. Det här är ingen modevisning. Det här är ett krig. Ett krig mot ohyran. Och i detta krig är allting tillåtet. Äckligt stora vapen. Lemlästning. Och känslor. Tillsammans mot slutet. Frågan är om du vill teabagga eller vill bli teabaggad. Svaret får du den 20 september 2011. Gears of War 3. Världspremiär 20 september 2011.